Vill inte trampa någon på tårna för jag trampar hår. Vill inte få dig börja gråta men det känns ändå. Får du lyssna när jag trampar folk på tårna fast med glimten i ögat. Om jag trampar dig på tårna, då kommer jag trampa tillbaka 1000 gånger hårdare. Jag är på väg framåt. Släpp den då. Nygmo, hon är fet alltså. När jag satt inne 2016, jag såg henne på tv, Talang. Jag tänkte hon ska jag rappa med. Jag ser tillbaka socialen, HVB, institution. Shit, jag var knas, men med tiden blir det bra om du går din egen... En vacker dag ska jag också stå där med eget label. Det ska vara framförallt för yngre tjejer. Jag vill pusha fram oss i gamet. Hur ska jag se det här utan att trampa någon på tårna? Egentligen jag skiter i. Vi är tunga liksom. Vi förtjänar att få lite rampljus vi också. Mamma är nog min förebild. Hon har fött mig, gjort mig till den jag är. Ni vet exakt vart ni hittar mig. Jag är mitt i det här alltså. Jag säger det. Jalla.